Okay, nästa. Som ni ser här så har jag klistrat in PQ-formel, så vår referens. Så har vi i A. Jag vill inte ha rätt. Där. A. Så har jag P. P är ju den som är bredvid X, så har vi negativ 2. Och sen har vi Q som är negativ 3. Så båda är negativa den här gången. Så har vi X är lika med. Vi har ju negativ först. Sen har vi negativ 2 genom 2. Plus minus roten ur. Negativ 2 genom 2. Upp till 2. Subtraherar man negativ 3. Så har jag negativ negativ. Det blir 1. Plus minus roten ur. Det är också 1 plus 3. Så har jag 1 plus minus roten ur 4 är 2. Så x. Så x sub 1 är lika med 1 minus 2. Som ger oss negativ 1. X sub 2 är lika med 1 plus 2. Som ger oss 3. Okej. B. Vad är vårt P? Vad är det 12? Och sen Q är det ju i 11. Så har vi X är lika med negativ 12 genom 2 plus minus roten ur 12 genom 2 i kvadrat. Så tar jag med 11. Så har vi negativ 6 plus minus roten ur. Det blir 6 upphöjt till 2, det är 36, minus 11. Så har vi negativ 6 plus minus roten ur 25. Så vårt x är negativ 6 plus minus 5. Så att x sub 1 är lika med negativ 6 minus 5, så får vi negativ 11. X sub 2, negativ 6 plus 5, är det negativ 11.